jobbat med politik sedan mitten av 80-talet. Jag började i skolstyrelsen som sedermera blev skol- och barnomsorgsnämnden. Samtidigt så jobbade jag på bibliotek och var alltså då fritidspolitiker under den tiden. Och därmed har jag också gått den långa vägen. Men sedan 2014 då är jag heltidspolitiker. Jag är ordförande i kultur- och fritidsnämnden, sitter i kommunstyrelsen, kommunfullmäktige, landsbygdsansvarig, gruppledare för Centerpartiet och dessutom så är jag ordförande i kommunstyrelsens samverkansråd. Under de här åren har jag lärt mig oerhört mycket. Allra helst de tre senaste åren då min arbetsplats har varit kommunhuset. Det tar lite tid att lära sig den kommunala gången. Det hela tiden så handlar det om att ge och ta och förhandla. Och under den här perioden så har vi varit fem partier i de blågröna Växjö. Men efter valet så har vi ingen aning om hur det kommer att se ut. Jag anser att jag har mycket i ryggsäcken av allt detta. Mina frågor som intresserar mig. Ja, det är landsbygden i första hand. Men också skola, fritid och kultur. Äldreomsorg, lika intressant. Men egentligen så är det faktiskt alla frågor som intresserar mig. Jag vill vara med och driva kommunen framåt. Ta ansvar för helheten och uppmuntra andra. Jag är beredd att satsa 4 år till. Så sätt gärna ett kryss för mig på valsedeln den 9 september.